Vinnaren är Omar Rudbergs fans. Jag är väldigt, väldigt tacksam över alla priser och allting ikväll. 4 nu. Men jag måste faktiskt säga att det här är det enda priset jag brydde mig mest om. Alltså, mäktigaste Rockbjörnen-galan. Omar Rudberg vann alltså pris för årets fans på Rockbjörnen i september. En gala där du liksom tog storslam, 4 rockbjörnar. Succén bara fortsätter. Redan imorgon så kommer du att dra iväg till München för att göra första gigget av flera runt om i hela Europa. Jättestora gig som förband åt Zara Larsson. Yes. Wow, välkommen. Tack. Vi har haft en liten så här snackis idag på jobbet och vi tycker olika om hur man säger. Är det Omar? Omar. Ja. Då hade jag rätt. Du hade rätt. För jag sa nämligen det på mötet och alla bara nej. Men Ja, det är kärt barn har många spanska. namn brukar man säga. Så du kan, är det okej med alla? Jag är okej med alla. Jag Omar. har växt upp, det är olika på engelska, svenska, spanska. Alla är lite olika. Så Men jag är rätt van. ska vara rätt, Omar. Så säger jag på spanska. Eller så växte jag upp i liksom Venezuela, då sa alla Omar. Ja, Eller som såklart. du sa när jag kom in, Omarcito. Omarcito! Exakt. Vet du vad, vi ska prata om det du har framför dig. Men innan vi gör det så tänker jag att vi ska blicka lite bakåt, Henrik. Okej. För man kan ju bara konstatera då att artisten och skådespelaren Omar Rudberg haft riktigt flyt i år. Förutom artistkarriären så känner ni säkert igen honom ifrån succéserien Young Royals där han ju spelade en utav huvudrollerna. Men på senare tid så har han satsat mer på musiken. Han inledde ju det här året med att släppa hitlåten I'm Not A Boy i januari och det här det följde han upp med att turnera i Europa. Och i augusti så fick han för första gången ställa sig på den här scenen under Way Out West i Göteborg. Någonting som Omar själv har beskrivit som nästan overkligt faktiskt. Bara en månad senare så kom nästa succé när han alltså belönades med inte bara en utan hela 4 stycken rockbjörnar på Aftonbladets skala. Årets manliga artist, årets svenska låt, årets utländska låt och det finaste priset av dem alla då kanske årets fans som ju först och främst går till Omars trogna publik. Och imorgon så blir det alltså Europa igen, denna gång med ingen mindre än världsstjärnan Zara Larsson. Det här är så stort och häftigt. Tack snälla Henrik. Du fick en applåd. Du, Omar, Zara Larsson i München imorgon inför tusentals människor. Det är liksom arenaturné vi pratar om. Vad har du för känslor idag? Nej, men idag har varit en galen dag. Alltså jag har varit lite över att jag fixat håret och jag har fixat mina byxor hos skräddaren och jag ramlade i min badkar för att jag var stressad och duschade på väg hit. Så det har varit lite kaos, men jag mår bra. Och jag är väldigt taggad. Men det kommer nog kännas mer verkligt när man får se det. Liksom. När jag får komma in i arenan och bara se scenen och bara se spacet. Då kommer det nog kännas på riktigt. Just nu känns det liksom som en dröm nästan. Man vill nästan bara att det ska dra igång. Och ni ska stå på en mängd olika scener. Stora publikutrymmen också, vad jag förstår. Ja, alltså det är både från liksom 3500 pers till Globen. Alltså, så att det är väldigt olika. Men det är väldigt många stora arenor. Liksom. Så att det är väldigt kul. Och Zara Larsson också. Vad har ni för relation? Nej, men vi har känt varandra sedan vi var tonåringar. Hon var signad på 10 förut. Men vi sågs lite då och då i studion. Vi sprang in i varandra. Liksom. Men sen så har hon ju då rest världen över och liksom, jag har gjort min grej. Men nu så är det kul att äntligen få liksom, våra vägar korsas igen. Och nu får vi liksom göra någonting ihop. Det är väldigt kul. Så ja, det ska bli kul. Vi ska resa ihop. Vi ska... Men du, ta oss bakom kulisserna. Jag måste få veta, för det är så roligt när du säger så här, jag var tvungen att fixa mina byxor idag. Jag bara, du ska ut på en Europa-arena-turné. Varför springer du runt och fixar byxor då? Innan själv? Är det så det är? Sista minuten, de här var ju tvungna att sitta bra för ikväll. Liksom, för här och nu. Så nu sitter de där de ska. Ja, vad fint. Men annars måste det vara en superstor apparat att sticka iväg så här. Ja, verkligen. Alltså, jag har ju ett stort team bakom mig. Liksom. Det har ju Zara också. Men allt sitter på plats nu för det mesta. Så att nu är det dags. Och du säger att ni känner varandra sedan tidigare. Hur tror du det kommer bli då att turnera tillsammans med Zara? Alltså det kommer bli så kul. Alla vi känner ju typ varandra. Hennes team känner mitt team. Min dansare är hennes pojkvän. Och min andra dansare är bästa vän med honom. Och vi är jättebra vänner. Så att, alltså, vi alla liksom känner alla.
Det är som Så att åka det- på kollo med sina Ja, men lite bästisar. så. Fast lite mer uppmärksamhet kanske. Ja, men alltså... Men vadå åka runt? Alltså, flyger ni från plats till plats eller är det liksom, kuskar ni runt i bussar? Jag tror vi kommer nog flyga där det behövs, men vi kommer också ta tåg när det är lite närmare och när det funkar. Liksom. Ja. Så att det är Och hur lite länge? olika. Ni börjar imorgon, ni åker imorgon, giggar imorgon. Jag tror att alla är där. Jag är sist för att jag är här med er. Vi uppskattar det så mycket. Så att jag tror att jag är den enda med min turnéledare imorgon, så åker vi på morgonen till Munich. Och du har ju fans i stora delar av världen, inte minst efter att du gjorde succé i Young Royals. Hur många utav de fansen har följt med och lyssnar även på din musik? Nej, men alltså en del. De har ju varit en stor del när det kommer till min musik och mina konserter och turnéer och sånt där. De har ju verkligen supportat mig och liksom lyssnat på musiken och kommit på spelningar. Så att det är väldigt mycket tack vare dem att, att saker händer. Det är ju de som kommer på spelningarna, det är de som lyssnar. Så att jag är väldigt tacksam och glad för dem. Och det kanske kan bli ännu fler, tänker jag, när du sticker ut Ja, man får ju hoppas med det. Sara Larsson, som ju också drar väldigt mycket Ja, men människor. verkligen. Vågar du liksom berätta dina största drömmar? Jag håller dem väldigt kärt. Men det är klart att jag har en dröm om att göra mina egna stora liksom, arenaturnéer och konserter. Och spela mer i USA och Latinamerika. Jag har aldrig spelat i Latinamerika. Det har varit en dröm att få åka tillbaka dit. Jag har inte varit där på länge. Hur mycket Latinamerika bor det i Omars hjärta? Ja, men kanske 50-50 ändå. 50 latinamerikan, 50 svensk. Vilken bra kombo. Exakt. Men du har ju många drömmar förstås, men har du andra drömsamarbeten också förutom Sara Larsson? Nej, men Sara är ju helt otrolig. Så jag hade dött för att göra mer grejer med Sara. Men också, jag älskar Bad Bunny. Jag med. Jag tycker han är helt otrolig. Oj, tänk om du skulle få göra någonting med honom. Det hade jag dött för också. Alltså, Det hade jag tuppat av. Vilka fler? The Weeknd, Justin Bieber. Alltså, det finns många som jag verkligen tycker är nice. Men Bad Bunny ligger högst just nu i alla Bad fall. Bunny är ju Bad Det har ju Bunny, hänt alltså. någonting där. Snacka om att ha slagit igenom Ja, men han enormt. är helt otrolig. Alltså. Ja, kul. Ja. Men det kommer. Det är nästa gång. Ja. Men känner du att du har den största publiken i Sverige eller är det i andra länder? Jag skulle nog säga utanför Sverige. Det är så? Vilka länder har du flest fans? Alltså det är väldigt svårt att veta. Men alltså Tyskland är det många. UK är det många. USA är det lite grann. Så det är lite utspritt. Men om jag räknar på biljettförsäljningen när jag kommer till min turné så är det ju väldigt, väldigt många mer liksom folk som kommer alltså, i Europa och USA än i Sverige. Vilket är väldigt kul. interesting. Båda har gått för en internationell stor karriär, de andra ord. Vad sa du? Det är båda har gått för en framtida ganska stor internationell karriär. Men Sverige är väldigt viktigt för mig också. Så jag kommer ju verkligen... Alltså min dröm är ju också att få göra en egen spelning på Globen till exempel. Det hade ju varit helt otroligt. Hur pirrig kommer du vara innan du ska upp på scenen imorgon i München? Ganska pirrig tror jag. Det är ju den största spelningen jag har gjort på ett tag nu. Så att det kommer bli... Men det är mäktigt alltså. Att se liksom så mycket folk som står och... Jag hoppas att alla är glada och är excited och vill se mitt sätt. För det är också förbandsturné. Så att det är lite svårt att veta om folk vet vem jag är. Om de kommer vilja lyssna. Så att det är så här, det är lite läskigt. Jag har aldrig gjort det här innan på det sättet. Det kommer gå bra. Vi skickar all kärlek och omtanke och sparkar i baken. Tack. Som vi bara kan. Och tackar dig också för att du tog dig tid att komma förbi Ja, här. men tack till er. Ut Tack. i Europa, ha kul nu och så boka Globen där själv om några Ja, år. vi ses där. Tack så mycket. Vi är snart tillbaka.